God dag, mina kära spelare och tittare. Idag så är det den 17 december och vi har ännu ett avsnitt att se fram emot såklart. Idag så kommer vi faktiskt få titta lite på poliserna och hur de agerar efter det här rånet. Vi kommer få se ännu ett förhör av Ann-Katrin, inte i det här avsnittet kanske, men i nästa i alla fall. Där, ja, vi får se lite hur polisen kommer utreda det här lilla rånet och se om de kommer på vem The Mastermind är egentligen. Jag tycker det här ska bli väldigt spännande och se om vi kan sätta ihop alla pusselbitar tillsammans och reda ut vem det här egentligen är. Men som vanligt så ska vi väl snurra lite på hjulet, det är väl ändå roligt. Och idag så kommer vi dela ut en patent faktiskt. Inte själva bilen då, utan vi kommer ge dig tillåtelse att lägga en gratis patent på en av dina importbilar. Så har du en importbil, ja, då kommer du få lägga en gratis patent på din bil. Och patent betyder att det är ingen annan som kommer få ha den här bilen då, helt enkelt. Förutom de som redan har den då. Men efter det så... det är ingen som får importera den igen, helt enkelt. Men jag tycker vi tar och snurrar när vi ändå är igång. Så vi kör. Så en patent kommer alltså gå till... Dream Beluga. Ja, jag vet inte om jag ens har ditt namn rätt, men grattis i alla fall, du kommer få en patent som du får sätta på en valfri importbil. Så nu tycker jag vi hoppar in i det här avsnittet så får vi se polisens sida av det hela. Ja, men hur ska vi göra med det här rånet egentligen? Jag vet inte, det var inte så mycket att gå på. Nej. Vi lyssnade väl på den där intervjun vi har gjort. Jag har intervju med Ann-Katrin. Ja, precis. Vad var det hon sa om det? Ska vi försöka få någon typ av överbyt, liksom? Breakdown. Hela situationen. Vänta, jag tror jag skrivit ner att det ska gå och hämta. Har vi hört Ann-Katrin? Ja, inte mer än på plats. Jag är ganska rädd med situationen så. Men just nu är det bara hon som var mest med i händelsen. Ja. Så jag tänker, är det inte bäst ifall vi får höra henne någonting speciellt? Tänk att det är riktigt då. Om hon får några frågor ställda till sig utan någon som inte är det. Ja, för kamerabevisen, alltså det räcker inte. Ja, men har vi någon annan teknisk bevisning då? Nej, det verkar vara... Det jag får reda på den där bilen. Jag vet inte hur vi ska lyckas med det. Det finns många av den i den här stan. Precis. Fick vi lägga plåt på bilen då? Men de där gör byten. Man vet aldrig. Kolla med Marie-Lisa. Det låter bra. Då måste vi få ta på Marie-Lisa och Ann-Katrin. Jo. Vet vi vart någon av dem är, tror jag. Ja, jag stötte på Ann-Katrin på kasino förut. Ja, en kvart. Hur länge sedan var det? Ja, en kvart. Jag tror att hon fortfarande är där. Ja, det är väl värt att ta en titt. Det är det definitivt. Ska vi röra oss dit och där? Ja, men det gör vi. Ja, så är vi plats med Ann-Katrin. Men om ni går ditåt och ni som får hit XR-70, om ni traskar ditåt så traskar vi hitåt. Absolut.
fan hon var? Ja, jag vet inte. Du, har du sett någon äldre dam här? Nej, det har jag inte. Vadå då? Vi letar efter Ann-Katrin. Okej. Ja, men tack. Vet ni att hon är här, eller? Jag såg henne här för en stund så här. Jaha, okej. Jag är inget bra. Hallå, ursäkta. Hallå. Är det du som är Ann-Katrin, eller? Ja. Yes, fint. Ulf Persson heter jag, kom från polismyndigheten. Har du tid för några snabba frågor bara? Snabba frågor om vadå? Ja. Nej, men det angår ju den här tv-intervjun. Ja. Ja, skulle du vara så vänlig att hänga med oss? Ja, kan jag väl göra. Please place your chips down. Sorry, I have to go. Thank you for playing. Du ska få följa med oss in till stationen bara. Ja, okej. Förlåt, jag mår inte så bra. Nej, jag förstår det. Det kommer lösa sig, jag kan lova det. Det är lugnt. Jag var här med mina väninnor, men de har gått nu, så jag är lite ledsen. Ja. Några snabba frågor där. Du kan hoppa in i bilen här. Det här? Ja, jag åker med kulan, va? Ja, du åker med kulan. Alltså. Glöm inte bilbälte. Ja, tack. Ja, så.